Har du någonsin varit ute på isen och lagt örat mot den och lyssnat och hört havet röra sig där under, mumla, dåna och mullra sina hemlighetsfulla berättelser? Och har du då tänkt på att det enda som skiljer dig från ett mörkt bråddjup är några decimeter av is? Ja, det kan man inte tänka på jämt. Berättelsen om hallonkungen och hur vi fick en båt att försvinna. Ja, det måste ju varit vintern 1800... Ja, någon gång i alla fall. Jag och min vän hallonkungen, vi befann oss på Signidsskär. För ni förstår, jag och hallonkungen sysslade med något som vi brukade kalla för import och export. Ja, det var väl inte direkt hallonsaft vi hade i tunnorna där. Men ja, i alla fall. Vi befann oss på Signidsskär och skulle nu ta oss hem. Och vintern 1800, ja när du var fruktansvärt kall. Så det låg is hela vägen från Åland till Grisslehamn. Så vi tänkte vi kunde ju bara gå över där, det är inga problem. Men ger man sig ut på isen, då måste man ha något som heter en isbåt. Ja, och det hade vi förstås en liten rackare. Vi kallade den för, vad var det? Hallonbåten. Precis. Nåja, i alla fall. Vi tog hallonbåten och drog den efter oss ut på isen. Men vi hade inte kommit långt för vi såg att isen hade spruckit upp framför oss. Och det var som ett band av issörja och isflak som drev norrut. Ja, inga problem för mig och hallonkungen inte. Nej. Så vi ger oss ut i sörjan. Det är ganska kul. Det gäller att springa vid sidan av båten samtidigt och liksom knuffa den igenom sörjan så man får ta spjärn mot de här lite större flaken. Och sen när det blir lite mindre flak, då hoppar man i båten och börjar dra sig fram med såna här båtshakar eller ror med årorna. Ja, det är jobbigt men kul. Det är livet, brukade vi säga, jag och hallonkungen. Ja, nu tog vi oss i alla fall igenom den där förbaskade sörjan och kom ut på öppet vatten. Hallonkungen, som var lite bekväm av sig, han satte sig bak i båten och kliade sig på magen och sa: "Du Olof, du kan väl sätta segel du?" "Ja, det kunde jag väl göra", sa jag, och hissa segel, och vi började åka för en lätt bris in mot svenska sidan. Här skulle ju gå filmang. Ja, men vi hade inte kommit långt förrän vi hörde något som pepande och tjötande, ja, som vargar. Är det vargar på sjön? Eller havskatter? Ja, i alla fall. Jag vänder mig om och ser bakom hallonkungen där i norr så står det som en vägg av jag vet inte vad, vatten eller det är ånga. Och jag säger: kung Hallon, kolla bakom dig. Och han vänder sig om och blir alldeles stel. Så vrider han sig upp mot mig, vit i ansiktet, och så säger han: "Olof, ta ner seglen." Jag förstår ingenting, va? Då lutar han sig fram närmare och säger: "Olof, ta ner seglen!" Och jag är till att rycka och dra i seglen och få ner dem precis innan orkanen är över oss. Med ett dån och ett tjut. Det är så att vi blir förblindade av skum och is och vatten som står runt öronen av oss. Jag och hallonkungen, vi ligger där på botten i båten och klamrar oss fast för glatta livet. Vi måste få upp ett segel. Ja, vi försöker, men de slits av från masten och flyger iväg som skrämda spöken över vattnet. Till slut har vi bara hallonkungens lilla näsduk som vi lyckas rigga upp i fören. Men den var bra kvalitet. Jo, men. Så vi får en jädra fart och åker som en pil in mot svenska sidan.
Och när vi kommer fram till iskanten där så lyckas vi med gemensamma ansträngningar dra upp båten på isen. Ja, det var en pers det där, säger jag till hallonkungen. Men vad skulle du säga, ska vi ta till macka eller något? För du vet, hallonkungen, han var jäder på att göra mackorna. Nu så vi börjar rota runt där i båten och jag har precis fått upp en riktigt härlig macka när jag hör ett genomträngande smäll. Och isen där vi har stått, den har plötsligt förvandlats till ett guppande inferno av isflak. Du förstår, havet hade spräckt isen underifrån. Hallonkungen och jag tog tag i båten på varsin sida och vi började springa och hoppa mellan flak efter flak. För det gäller, förstår ni, att när man är i det här läget så gäller det att inte låta båten komma tvärs mot vågorna. För då växte den som en nöt. Och då ligger man där i vattnet och försvinner ner som en isstod och syns aldrig mera till. Ja, men där skulle inte vi hamna i alla fall. Inte om jag och hallonkungen fick bestämma. Nej. Så vi kämpade och vi slet och vi kämpade och vi slet. Och plötsligt upptäcker hallonkungen: båten läcker. Nu börjar det se ännu mörkare ut, för nu måste en av oss ösa och den andra skjuta och dra. Det är ett rent omänskligt, övermänskligt uppdrag att klara sig fram. Så vi har turen att komma upp på ett ännu större flak. Där fryser båten fast. Där sitter den. Och hallonkungen och jag, vi står på varsin sida av båten, pustar ut och känner hur kläderna sakta fryser på kroppen. Ja, har ni haft blöta kläder i en orkan, en vinterorkan någon gång, så vet ni att de blir så blöta och hårda av is att de spricker när man rör sig. Ja, det är sant. De spricker i armbågarna, i knävecken, ja, på magen om man har en stor sån. Ja, i alla fall. Där står vi i våra isrustningar och jag ser att hallonkungen, han börjar krokna. Bara krokna och liksom, han vill sova. Och somnar man i den här kylan, då är det finito. Så jag säger, hörru du hallonkungen, ryck upp det, säger jag. Och så sträcker jag mig ner i båten för jag tänker att vi kan ta något att äta för att pigga upp oss. Men båten, förstår du, den är ju full med is, som en stor kopp med is. Det är omöjligt att få tag på något. Jag rumsterar om där i mörkret, för jag ska säga att nu är det natt och alldeles kolmörkt. Jag rumsterar om där nere och sliter och drar och till slut lyckas jag få upp någonting. Här säger jag, här har du kungen, och slänger över en brödbit. Han till att gnaga och bita och slita och suga. Men nej, han lyckas inte få av någonting på det där brödet. Nej, Olof, säger han, här har du, ta tillbaks den där. Jag klarar inte det här. Jag tar brödbiten och stoppar den i munnen och biter till. Den är ju hård som sten. Men jag tänker att jag har starka tänder, ja. Så jag tar en gång till. Det är helt omöjligt. Men som jag står där och biter och gnager och suger och drar, så har det börjat ljusna. Och jag tittar på brödbiten. Det är ingen brödbit. Det är min gamla vante som är alldeles stelfrusen. Ja, när det ljusnar ser vi också att det har börjat frysa mellan flaken. Det hade blivit ny is. Du förstår, så kallt var det att det bara på några timmar hade blivit is så tjock att man kunde gå på den precis. Ja, så vi tar båten, hugger loss den och släpar ut den och drar den med oss mot land. Ja, det var nästan som man trodde att man hade en chans där. Men nej. Man ska inte känna sig på det torra förrän man är på det torra. Som jag och hallonkungen brukar säga. För ju närmare land vi kommer, desto tunnare blir isen. Först har vi ett litet knak. Sen ett till. Och sen är det som att vi ser sprickor sprida sig från våra fötter. Och isen spricker. Och jag hinner kasta mig i båten. Ja, men hallonkungen, han försvinner med ett skrik ner bredvid båten. Ja,
rusar fram, stoppar ner handen i vattnet och lyfter upp honom i kragen och slänger upp honom i båten. Ja, såg han inte ut som en isglass förut så gör han det ju verkligen nu. Nå, i alla fall en hallonglass. Ja, var var vi någonstans? Jo, men när isen är så pass tunn så kom vi på. Man kan segla i så tunn is, det går. Men båten den blir helt förstörd. Ja, i alla fall upp med segel igen. Men vi hade ju inga segel. Nej, vi fick ta hallonkungens skjorta fick vi ta. Han var ändå så kall så det spelar ingen roll. Det satte vi upp, spänner fast och börjar segla. Men du vet isen, den är ju vass som rakblad. Är den? Mm. Vi hör hur den skalar av mer och mer av båten. Ja, det gäller att luta åt ena hållet och sen luta åt andra hållet och det tredje och det fjärde för att liksom slita jämnt runt hela båten. Ja, nu ser vi land, men ju närmare vi kommer desto mer slits det bort av båten. Ja, det är sant. Till slut är den så tunn som ett papper. Vi kan se vågorna igenom sidorna och den bångnar och buktar när vi kommer en liten skvalp. Ja. Och faktiskt är det så att precis när vi kommer fram till land så liksom löser båten upp sig. Det finns ingenting kvar. Vi tar ett steg i land och båten är borta. Ja, så gick det till när jag och hallonkungen var på Signilskär och fick en båt att försvinna. Ja, så tänk på det nästa gång vi är på havet. Hej då!